En underhållande match i den första halvleken, inga mål men några ordentliga målchanser, och Ulvestad får ju på en ordentlig missil. Fantastiskt målvaktsjobb här också. Ja, riktigt starka handleder där, för det är en kanonträff han får, och han gör, han får ju precis som han vill också, pressa ner den, och han lyckas få den där över ribban. Det är ruggigt starkt. Helsingborg hade också ett gäng riktigt fina målchanser. Moro var inblandad i flera. Ja, bränner två stycken Moro, men det är ju en 100% målchans, och Vajo står. Han är iskall liksom, ser avslappnad ut i de lägena. Och det, vad är det för Djurgården vi får se i andra halvlek då? Ja, men mer kontrollerat som Kim säger. Det var lite mer fläng i första halvlek, men det var mycket mer stabilt i andra. Man hade kontroll på passningsspelet och man satte upp sig i tunga lägen för Helsingborg som inte skapade någonting i andra halvlek. 55 sekunder han Emir Kujovic vara på planen innan han nickar in. Ja, flytmål kan man väl säga. Det är ett slagskott från Buya Turay som missar målet fullständigt. Kallar du det för flytmål? Ja, det är flytmål. Han skickar iväg ett skott som är på väg att gå 30 meter utanför mål. Sen tycker jag det är väldigt bra gjort av Kujovic, liksom att bara trycka till det där hårda skottet från Buya Turay i mål. Och 2-0. Ja, jättefin spelvändning, och sen så Bergkult kommer in och han har så bra känsla så han bara tittar på vart det här ska lägga den. Är det snett bak eller är det framför? Och för